Hej, jag heter David Stjärnholm och jag är struktör. Du lyssnar på Klart, det seminära poddradioprogrammet från Stjärnholm Consulting om god struktur, om att få koll på läget och mer tid över. Hur ser din perfekta vecka ut? Troligen är den inte 5 dagar på en solig strand i ett varmt land, även om det kanske är den första bilden som dyker upp när man ställs en sån här fråga. Nej, också en sån tillvaro tröttar man på efter ett tag. Vad jag menar är den perfekta arbetsveckan. Jag gissar att den innehåller en del arbete i avskildhet och en del arbete i möte med andra. En skopa högt tempo och ett rågat mått reflektion. Man kan se det som ett pussel att få ihop, men jag tycker också om den metafor min goda affärsvän med konstnärligt förflutet använde när vi gjort lunch häromdagen. Han beskrev veckan och det vi gör i den som en komposition. Genom att plocka ihop olika komponenter i noggrant avvägda proportioner får veckan balans som ett väl komponerat fotografi, musikstycke eller målning. Skapa din egen veckonorm, det vill säga designa din ideala vecka och sträva efter att uppfylla den. Det är klart att vi kan låta veckorna bli som de blir och parera hur vi arbetar därefter, men förutsättningarna för att få en smidig, effektiv och njutbar vardag på jobbet ökar om vi fattar mejseln och bestämmer oss för hur just vi vill ha det. Gör så här för att knåda fram din veckonorm. Fundera på vilka komponenter din ideala vecka består av och skriv ner dem på en lapp. Är någon dag mötesfri? Arbetar du bäst med någon typ av uppgift på förmiddagarna? Kollar du mejl en bestämd tid varje dag? Går du hem tidigare på fredag? Äter du lunch ensam någon dag? Eller minst en dag i veckan med en god vän utanför jobbet? Har du reflektionstid någon stund? När ringer du helst säljsamtal? När har du dörren öppen och när har du dörren stängd? Om du använder en digital kalender som Outlook, Google Calendar eller iCal, skapa en ny kalender och döp den till veckonorm. Använder du en papperskalender så kan du skriva ut ett arbetsblad på www.stjärnholm.com/arbetsblad-for-veckonorm. Arbetsblad-for-veckonorm, och då menar jag inte snedstreck utan jag menar vanliga bindestreck. I den nya kalendern lägg in block med de komponenter du valde nyss på lappen. Du skapar dem på samma sätt som när du lägger in en mötesbokning och gör dem återkommande så att de upprepas varje vecka. Vi kan vidga det här till månadsperspektiv också när vi ändå är igång. Vill du ha någon eller några dagar varje månad då du fokuserar på en särskild typ av uppgift? Jobba med ett särskilt projekt eller arbetar hemifrån? Lägg in också detta i din veckonormkalender. När du är klar, ställ in så att du i din vanliga kalendervy också ser veckonormkalendern parallellt med din ordinarie kalender. Och i vardagen, snegla på veckonormkalendern när du planerar. Föreslå tid för möten. Avgör om du vill tacka ja till föreslagen mötestid och så vidare. Tycker du att det blir för rörigt att se veckonormkalendern hela tiden? Då klickar du bara bort den och visar den bara när du ska planera. Sätter du normen för hur dina veckor ska vara blir de mer som du vill ha dem och mindre ett resultat av hur andra vill ha sina. Genom att du ser till att själv skapa de förhållanden då du jobbar som bäst kommer du att hinna mer av det du har att göra som du prioriterar högst. Strävar du efter att följa din veckonorm kommer du successivt få en arbetsrytm som närmar sig ditt ideal. I början kan det kännas svårt att få till, men allt eftersom blir det lättare och mer naturligt. Det är som att måla. Som små övar vi målarböcker och med tiden blir vi fulländade konstnärer som klarar sig utan de förtryckta mallarna. Hur gör du för att finna en arbetsrytm du trivs med? Skriv till mig på david@stjärnholm.com och berätta. I min vardag möter jag åtskilliga som är mer stressade än de skulle önska och de vore tacksamma för ditt bästa tips. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.